Ja, nej, vi catchar imorgon istället. Välkommen tillbaka till en ny och härlig dag med helt nytt minneskort. Helt ny säng. Som ni ser så har jag en svinstor säng. Varför jag har en stor säng det vet jag inte, men jag tror att de visste att jag kom så de tog ut en säng och la in en stor säng. Oj! Har du kissat på dig? Ja, det var lite halvdålig. Ja. Oj! Vad fan, kom en död katt här eller? Det är så här startar dagens dag i alla fall. Trött är jag också. Nu startar den här dagen. Vi drar till vårat Mario Kart. Mario Kart för vuxna ska vi till. Jävla skit då. Ska tillbaka i samma väg som vi kom. Ja, vaknade i morse och luktade kekares. Är det den som får det? Är det där sjuk? Nu har ni ett grepp om vad fan vi ska göra idag. Jävlar. Vilket hopp. Ja, fan vad kul. Är det på den här borta? Nej, den här var sexig på mig. Is an adventure activity and as such involves the risk of serious harm or death. Here we go! Here we go! Bild på dig. Känns det bra gubbar? Nej, inte nu. Jag tycker den här känns jävligt slapp. Spänn ju åt en tänder. Det är ju bara spotta ut. 3, 2, 1. Good. Simon! Han är för chockad. Han är chockad. Nej, det är inte. Ja. Nu kör vi. Då var vi tillbaka igen då. Har ni haft kul? Ja. Nu ska vi försöka hitta badplats då. Först till... Oj, fel. Oj, först till Countdown. Sprit. Seriöst? Ja, gärna. Ja, det är goda. Ja, men då är vi framme då. Oj. Aj. Då är vi vid en hotpoll då. Och vi ska bada va? Ja, vi ska bada. Jag gillar att jag och Kevin inte har på oss våra krökaband, men ni har fortfarande på er krökabanden. Ja, men gäller inte med det också? Nej. Oj, jag filmar fortfarande. Ja, men vi ska till fallet. Ska vi in i det här eller?
fan funkar det här då? Vadå, hur funkar det? Där badar du. Fan ont att gå här. Vad kan det vara? 50-60? Nej, 35 Va? I augusti så är det typ 37 och då är jag bränt. Ja, det gick nu då. Kommer. Nej. Skiven. Du ska ta skiven. Det luktar ju äggmö. Nu är jag säker. Det är ryggmassagen. Nu ska vi köra operation hitta Kevin Rodriguez. Ja, jag skulle säga 50 grader här i vattnet för det är varmt. Så Kevin är vid ett annan värmepool inne i skogen. Nu letar efter han, se vad han på vägen. Jag har hittat Kevin Rodriguez. Mannen, jag är tjock, ta inte kort. Grabbar, vad får den här upplevelsen då? Ganska trevligt. Jag tycker ändå att vi har fångat dagen. Sen, ja, men vi ska checka ut 10 imorgon. Så det blir bra. Vart ska vi sen då? I berg och vattenfall sen. Ja. Så imorgon ska vi alltså köra bil. Det är dags att lämna Rotorua. Slut orrsurfa. Dit. Hur långt är det dit? Ja du, 1 timme 9 minuter. Fan vad bra. Det är 8, 9. Så det är 1 timme och 10 minuter och 8 mil. Jag vet inte, milen tar väldigt mycket långsammare att åka här i Nya Zeeland. Det är alla kurser som är där. Vart ska vi parkera? Mina nakna pojkar, hur mår ni? Jag vill bara köpa dig alltså. Fast du är lammkött här ju. Ja. Alla ni inte tar med. Ja. Men då är vi vid Tearoa och ska upp på Mount Tearoa. Oj, oj. Bra jävla vattenspel. Vi ska i alla fall upp för ett jävla berg igen. Den här vägen går Kevin varje dag för att hämta vatten till sin familj. Redan jobbigt. Simon. Det är som vanligt, det går upp och fort ner.
fan är vägen? Jag är inte fit för det här. Ska det gått på ett par spinningklasser innan det här hjärtat håller inte emot det. Finns framhinna fladdermössen inne. Nej, jag ser inte det. Hallå! Nej. Kuken! Fuck det där! Jag fuckar inte med skorpionspindlar, de är äckliga. Inte jag heller, jag aldrig har sprungit ut så här fort i hela mitt liv. Jag stod ju vid taket här, så drog jag lampan så var han fan här. Så fy fan. Jag drar och filmar mina chipstuttar. Grattis, så har vi antagligen till beast. Ja. Kommer man upp här på Biggest Loser och vinner man. Man undrar för alla tjockisskämt jag drar mot mig själv. För att jag fick väga mig igår när vi åkte zipline. Och jag fick min maxvikt på 85. 10 kilo mer än vad jag någonsin har vägt. Vilket betyder att jag gillar kakor lite för mycket. Jag ska bara käka så här. Vi köper typ 10 kilo ost och bara lägger det i micken och käkar det i micken. Edvard Blom. Ja, precis. Ja, så där fick inte jag sen. Har vi gått i typ över en timme. Jag träffade ett par gamlingar på vägen upp och trodde det var typ 10 minuter till toppen. Så säger de att det är 1,5 timme kvar. Och nu har vi träffat 2 personer med 40 minuters mellanrum som säger 1 timme upp. Väldigt Oj. omotiverande. Nu träffar vi några med ännu mer minuter i mellanrum. Och de sa också 1 timme, de sa till och med 1,5. Det blir bara längre och längre. Det måste gå fel väg. Det blir bara värre och värre. Ja, äntligen har vi fått höra goda nyheter. Börjar folk säga 1,5 timme upp till toppen. Det gick från 1,5 till 1,5. Efter att ha fått höra 1 timme i 2 timmar. Oj jävlar. Ja. Fan, 2 meter per sekund. Tusen år senare. 1 kilometer upp. 100 timmar senare. Nej, bara åka ner. Att jobba i den där grejen alltså. Så fun fact. Där är det vatten. Det är lite öar. Men där är vi Mount Munganai vi var på innan. Då var vi lapp på väg ner då. Det går ju 3 gånger så mycket snabbare än vi går upp. Yay! 1 timme ner. Kan ha varit det värsta jag gjort. Ska jag kolla tiden? Ja, Kevin Detter. Tja! Har vi käkat McDonalds då? När jag sa att ni såg Mount Munganai, på tal om det. Där har vi Mount Munganai en gång till. Vad ska vi göra här då? Mer än att bo Airbnb. Chilla på stranden. Ses på hotellet. Va? He's so used to it. Grab it. Ja, men här bor vi i alla fall. Jag tryckte på ryggen. Lite väl bra tryck. Hur fan så chipstöttarna flyger till höger och vänster. Massa gratis mat, dricka. Här bor Simon och Andreas och myser.
Fixa en till natt förresten. Ja. Oj, vi bor en till natt också. Brutus, jag undrar vad han heter. Brutus. Jag döpte dem. Men vad heter han, djur? Antingen det eller cowboy. Jag tycker inte det luktar då. Nej. Det kanske var jag som hade näsan. Nej, alltså, Nej, det här luktar fan ingenting. Smakar mitt ben bra eller? Så de har en hund här och en kanin som vi får vara med.